I love you, bitch. Men varför får man inte gå runt bordet? Okej, okay, jag går ut från bordet och går in i hallen då. Jag sa Zlatan, I love you, ich liebe dich. Zlatan Ibrahimovic. Zlatan. Man ska vara tyst, annars så blir man... Det var så tända lampan, nu kommer du snart att ta mig. Du är jättenära mig. Det är en värme, det är en, man känner vad tvn är, för den alstrar värme så det blir lite varmt. Man får inte gå runt bordet. Nej. Zlatan, jag sa Zlatan. I love you, ich liebe dich. Zlatan Ibrahimovic. Oh, shit! Knull oss. Vad säger du? Vad säger du? Du skulle säga kul, men du sa knull. Men vad var det där knull betydde nu igen då? Lägg dig i bollen, det var bollen. Alltså sluta filma!